Tja tja bloggen, då var det alltså Gretchen här och vi har dagens visa. Och det är en visa som, ja, många jämför mig mycket med Whitney Houston. Nu är det lite tråkigt tycker jag att hon inte lever längre. Så att det, jag vet inte hur jag ska tolka det. Jag tolkar inte det alls, tänker jag. Men då har jag fått ett önskemål på en av de bästa låtarna som någon tycker då. Som jag tycker är så där fälliga. Ja, den gör min röst rättvisa helt enkelt. Eller jag kan göra den rättvisa. Eller, ja, någon, det är rättvist. Och den går så här. Take my all and see me for where I am. 'Cause I'll never do anything for you. All of you, please watch this video. And if you like it, share it to your friends. I don't want to bother down where I can follow. Ada booty booty boo, where you won't leave me. Bada booty booty boo, and I wanna go, 'cause I wanna know, no, no. Don't make me go for the end of the road, 'cause I am so good. To my own talent every day, 'cause I'm fabulous. Ja, tja tja, det var Gretchen här med Whitney Houston och Boys to Men. Det blev en mashup kan man säga. Det är ju kanske det för att jag är DJ som jag inte kan sjunga en låt så länge. För att jag tröttnar och vill ha något nytt som folk kan dansa till. Så dansa gärna till detta, skicka in era videosvar, vad det är man må vara. Och så kan ni vinna någonting säkert, det kan vinna mig. Bara det. Ja, det var Gretchen och allt från mig. Tja tja.